Ja, men det gör ingenting. Trav igen. Det finns ju mycket gånger där jävla hästen som helst. Bra. Det är hemskt, Sandra, du. Du får aldrig rida och bara känna att du är nöjd. Och så tillbaka. Bra, halva. Halva där. Halva. Där känner du att han försöker gå till passage där. Halva. Bra, nu har lärt dig det. Fram. I hagen kanske. Fram. Lägg ner handen. Och fram. Och så långt fram nu. Fram nu. Driv fram så du känner att han går framåt. Och så långa steg fram nu. Långa steg. Så. Och sen tillbaka igen. Kom igen nu, Sandra. Halva. Fick tillbaka. Kom igen. Nytt. Samt tillbaka. Snabbt. Där. Och så fram igen. Ner med nacken nästan lite. Och så fram så att han liksom längs stegen. Kom igen. Kom igen. Trava på. Trava på. Trava på. Där. Trava på. Jag vill känna att du känns att du har en jättemotor i höven. Och så tillbaka igen. Precis. Halvvalt igen. Halvvalt. Halvvalt lite till. Halvvalt. Halvvalt. Bra. Fram igen. Och lossa, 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 lossa. Och driv, driv. Driv, driv, driv. Ja, nu är det springer, känner du det? Tillbaka igen då. Tycker du det? Och fram. Ja, fram. Ja. Och så tillbaka igen. Alltså nu börjar han. Tillbaka, Sandra. Ännu mer. Tillbaka till. Nej, nej, tillbaka. Tillbaka nu. Tills jag ser stopp. Där, känner du? Du hamnar att du faller tillbaka. Det sista. Fram igen. Och fram. Kom igen. Hitta, sa han. Och så tillbaka igen. Där. Och så, ja. Ja, känner du? Och så tillbaka. Bra, Sandra. Och så tillbaka. Vi kan puffa på lite. Peta lite nästa. Peta lite. Dutta lite nästa. Så att han kan prata lite. Dutta nästa. Kom igen, dutta. Dutta med spöt. Ja, ja, precis. Det är bra för henne grej. Och så fram. Och fram. Dutta med spöt. Och så fram. Ja! Och så fram. Ja, och fram. Ja, han svarade det. Ja, bra. Trav. Tillbaka. Det är bra, Sandra. Och så fram igen. Räta på han och fram. Det räcker. Bra. Och tillbaka. Vänder du snett igenom. Ta tillbaka. Halvan. Bra. Titta med spöt. Titta med spöt. Titta med spöt. Titta med spöt. Det är rätt häftigt det där. Titta på med spöt. Hästar liksom. Och så fram. Nu ska han nog bajsa, men han får faktiskt pröva på fram då. Ja! Bra! Och tillbaka! De där bakbenen som han inte ska